Totalt har 20 deltagare tävlat om 25 000 kronor. Krigat, svettats och slagits om en plats i finalen. Sex personer har lyckats gå till den otrovärda finalen. Välkommen till Sveriges största kurajon. Hej alla och välkomna till den stora kurajomma-finalen. Tänk när vi började med det här. Vi hade ingen aning om vart det skulle leda. Idag sitter vi med en miljonpublik och det är ett av Sveriges största program. Till och med utanför YouTube. Jag tycker det är helt sjukt faktiskt. Men idag ska resan ta slut, i alla fall för den här gången. Det är alltså final och en vinnare ska koras och vinna och ta hem den stora otrovärda pokalen. Och 25 000 kronor. Och vi har ju helt fantastiska deltagare som har kämpat sig till den här finalen. På olika sätt egentligen. Vi har Vlad Racer som kom tvåa i sin kvartsfinal. För att sedan sopa mattan i semifinalen. Med ett ställe vi aldrig någonsin hade hittat. Vi har Sami Jakobsson som vann sin kvartsfinal och låg i containern. Och jag klev på honom flera gånger och inte hittade honom. Sedan kom Sami tillbaka och kom tvåa i semifinalen. Genom att ligga och sova i en container igen. Vi har Antonia som har sopat mattan egentligen hela vägen. Hon går in och vinner sin kvartsfinal. Och sedan går hon in i semifinalen och vinner igen. Genom att sitta i en garderob i Lunabells rum. Vi har Ben som egentligen åkte ut. Men fick en ny chans i och med att du och jag fuskade och delade upp oss. Han tog tillvara på chansen. Kommer tillbaka och kommer tvåa i sin semifinal. Genom att egentligen spela ett jäkla spratt med oss. Och ställa ut grejer och driva runt med oss. Så det räckte ju till en finalplats. Verkligen. Vi har Elvis som åkte ut med huvudet före i sin kvartsfinal. Men vad hände då? Han kommer tillbaka och får flest röster. Ja, så han får alltså en ny chans i semifinalen. Och då tänker man, han kommer ta vara på det här. Gjorde han det? Nej. Nej, han åkte ut igen. Men vad hände då? Han fick mycket röster och kom tillbaka igen. Ja, så han är här i finalen och ska tävla igen. Jag ber till gudarna där uppe att det kommer gå bättre för Elvis. För hans egen skull att han inte åker ut direkt igen. Jag tycker bara det är helt sjukt att han kommer tillbaks och tillbaks. Sen har vi ett wildcard. Diana är tillbaka igen. För det har alltså uppstått en liten skandal under tiden här mellan semifinalen och den här finalen. Det är alltså så att Ben går ut med en video där han berättar att det har varit ett fusk. Det som händer efter Bens video här är ju att det blir ett litet drama, har du sett det? Ja, lite. Mellan då Diana, Ben och Antonia. Och det handlar ju om, som Ben berättar i den här videon, den här björntjänsten som inte fungerade. Och jag har ju pratat med björnen, han nekar. Vi har ju försökt undersöka det här så gott det går. Och vi har ju kommit fram till att Antonia har ju inte fuskat. För även om hon har fått ett ställe tipsat, det är ju samma sak som att en följare tipsar. Däremot kanske björntjänsten inte har skött sig så där jättebra. Men vi har lugnt och stilla pratat med björnen och sett till att det här ska inte hända igen. Som andra ord, det blir ingen björntjänst i finalen och det kanske är för det bästa. Det är ju final och då ska man faktiskt hitta sitt eget ställe. Vi vill ju slå omkull deras planer. De har ju gått och planerat i veckor nu vart de ska gömma sig i Lundellhuset. Sen är vi ju inte i Lundellhuset längre, jag vet inte om ni har tänkt på det. Nej, vart är vi? Vi är hos våra vänner mitt i centrala Norrköping. I ett betydligt större hus. Här pratar vi 4 våningar, det är alltså vind, 2 våningar och en källare. Över 1000 kvadrat. Ja. Idag har vi dessutom uppgraderat oss ett steg till. Vi har gått från vanliga poliser till SWAT och idag är vi agenter. Ja. Polisbilen är ju på plats. Den står där redo att fängsla deltagarna. Och vart är de? De är på väg, det är 2 limousiner på väg hit. De vet alltså inte vart de ska överhuvudtaget. De trodde att de skulle tävla i Lundellhuset. App, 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 app. Kurajomma är fullt av överraskningar, så de är på väg hit. Men vad säger du? Ska vi gå och möta upp deltagarna? Vi kör! Nu kör vi!
Välkomna till finalen av Kurragömma. Som ni märker så är vi inte i Lundellhuset längre, utan vi är på en ny location. Och där får sätta lite stopp för era planer. Jag kan ju tänka mig att många av er redan har bestämt ett gömställe. Men det kommer inte att funka nu. Bredvid oss har vi ett hus på ungefär 1000 kvadrat. Vi har en vind, vi har två våningar och vi har även en källare. Där inne står en pokal och väntar på någon av er. Den här gången finns det inget steg att gå vidare till, utan det avgörs idag. Ni har kommit hit utav olika anledningar. Vissa genom att vinna era deltävlingar och vissa genom att komma tvåa. Eller som du, Elvis, som har blivit tillbakaröstad två gånger. Eller Diana som har fått en ny chans genom att björntjänsten inte fungerade. Och vi har faktiskt björnen med oss här idag. Björnen, det har ju kommit fram att björnen är korrupt. Lite så. Och jag tänkte att vi skulle visa tittarna vem det är som gömmer sig under masken. Vad har du att säga till anklagelserna? Nej, falskt. Är det falskt? Jajamän. Du är inte korrupt. Nej, det är aldrig. Jag har ändå positiva nyheter för er som anser att björnen är korrupt. Björnen kommer inte ha några kuvert idag. Va? Nej. Så det är upp till er själva att hitta ett ställe. Så det bästa stället, eller mest tur, kan det också vara som vinner. Björnen kommer istället att hjälpa oss att leta. Så det blir egentligen ditt straff för att de misskött dig. Ja, det är bra. Ja. Förutom björnen så har vi även förstärkning i form av Batman. Han kommer att hjälpa oss att leta efter er. Jag vet inte om han är så jättebra spårhund. Men vi får se lite. Och som du brukar säga. Fuska inte. Så ni ska få lite GoPros här. Där kommer en gräsklippare också. Ni kommer ha 20 minuter på er att gömma er. Sen kommer jag och Daniel, som ni ser idag, är agenter. Leta efter er. Vinner ni så är ni inte bara kurragömmamästare, utan ni har även en pokal där inne som väntar på er. Och 25 000 kronor. Är ni redo? Ja! Då kör vi! 3, 2, 1, kör! Åh gud. Jag ska vinna det här nu. Okej. Kurragömman har börjat. Vi tar lite whisky innan vi drar igång det här. Alltså. Jag hade lagt den här, men den är borta. Jag har inte den flaska här. Nej, nej, nej. Kom, kom, kom. Det blev en tur med hunden. Vill du testa? Björn med hund. Det blev parkbänk idag istället. Vem tror ni vinner då? Nu avgörs du. Det är ju slutstationen. Ja, ja, alltså alla är grumma liksom. Elvis är ju den enda som har typ röstats tillbaks. Så ja, det vore lite lugn att säga att han är grym. Men jag hoppas att han gör sitt bästa. Ja, någonting bättre än sist. Det hoppas jag verkligen för hans skull. Jag vet att han kan mer. Mm. Så nu vill jag verkligen se ett jävligt grymt ställe. Det är fan nice att vi hamnar här. Yeah. For the good times. Good times. For the new times. Yeah, yeah. Det blir finalen, bror. My fan. Låt den bästa vinna. Vänta, jag måste lägga en fys här. Åh, helvete. Vad är det här? Jag har en liten grym här. Om jag inte kan skrämmas. Tror du? Jaha. Hallå, är det så här riktig rök eller? Jonne, vad är dina egenskaper att hitta folk då? Kommer du vara en resurs för vårt team nu? Ja, men det kommer jag definitivt då. Tror du? Ja, ja. Jag kommer jaga. Vi har 6 deltagare. Vem tror ni av oss hittar flest personer? Jag. Tror du? Ja. Okej. Okay. Ej, vad sjukt. Ej, vad sjukt. Man kan kväva på den här biten. Det kan man, va? Jag tror. Nej, men det är inte det. Hallå, du har inte ett fönster här. Alltså, jag vill ju gå till källaren. Jag vill till samma. Fuck. Alltså, det är så stort här. Ditt jävla hål här. Nej. Du svöp hål. What the fuck? Får se. Bro, alltså bara för att vi är här, då vill jag gömma mig i det här stället ifall det blir ett bra ställe. Oh my god, vad fint. Jag vet inte fan vad jag ska gömma mig. Inte jag heller. Alltså det är så många dörrar. Shit, vilket jävla ställe. Du borde ändå vara utforska här. Ja, jag tycker det. Jävlar vad jag vill höra vad de pratar om nu. Fattar ett helt nytt hus. De trodde att de skulle vara i Lundellhuset.
Och så såg man deras ansiktet uttryck att de hade planerat allt så noga bara. Mm. Men det är ju rättvist för alla. Ey, mm. Ey, dude, har du hittat ett ställe? Nej, vad händer bror? Ey, har du hittat ett ställe bror? Jag har hittat flera. Vad sa du? Jag har hittat flera ställen. Se walla, ge mig ett. Fan. Jävlar. Men det är som att gå in i stället. Wow! Åh jävlar, kolla! Nej men alltså, hallå! Vad är det här? Biljett! Nu har man ju lärt känna deltagarna lite och vet hur de tänker. Ben kommer ju vara den som försöker tjäna tid på att förstöra för oss. Antonia kommer vara extremt taktisk. Krypa in i någonting. Förra gången så fick jag ju sitta i becksvart mörker. I en och en halv timme. Så nu har jag med mig lite av vad man skulle kunna kalla ett special... Ett specialhjälpmedel kanske det rent utav. Okej. Okay. Oh god. Alltså det är final! Det är ingen jävla lall! Jag har lagt ner min väska. Där. Boom. Och... boom! Det här är alltså två stycken lampor som kan montera på kepsen. Jag pallar inte gömma mig någonstans där det är mörkt. What the fuck alltså? Vad fan? Finns det ingen ficklampa? Så! Nej men gud vad är det jag har. Vad är det för lampor i din skalle? Oh my god! Har du inte hittat någonting bra här eller? Nej. Inte? Nej, jävla sjukhus. Ja, det är helt sinnes. Det är det värsta jag ställer för att kolla. Oh my god. Jag vet, jag kollade där inne också. Hur du det? Men jag tyckte det var lite för mörkt. Jag går in där alltså. Kan du visa en gång, får se. Jag går in där alltså. Får se. Åh gud. Jag går in där. Ja, gör så. Det där är bra. Lycka till bro. Fuck that. Du, jag kan inte hjälpa mig eller? Vad vill du ha? Jag ska bara upp. Alltså jag ska upp där, tänkte jag. Vilket håll, men grejen att jag måste, alltså man måste ställa tillbaka, fattar du? Oh my god, driver du med mig? Är det bra? Tror de kommer hjälpa dig? Oh my god, det är fett bra ställe. Jag vill typ knappt hjälpa dig för det är så fort som bra. Nej, alltså jag vill typ inte göra det. Fan, vad säger du? Du går ut förbi, jag säger att jag inte vill. Förlåt, jag runger om. Nej. Sorry. Hur många vinner sig till en uppgängare då? Hur mycket? Halva bror. Ja. Okej. Men nu är jag ju seriös. Ja, bra. Ja, jag är också seriös. Okej. Ja, schysst. Jag tror jag måste ställa mig på den här. Ja, då så. Bra. Vlad. Kommer också bygga in sig någonstans eller springa runt. Vad tror ni om törsta i det här huset? Ja, det är också det är lite också, häftigt. De känner de som bor här. Kommer de våga flytta på saker? Ja, kommer de våga öppna upp saker? Jag hoppas verkligen där. Alla dagar i veckan, de här människorna kommer våga flytta. De kommer skita i, de ska vinna. Lite respekt om man kommit någon helt okänd. Nej, de kommer inte ha, nej. Det handlar om respekt, de tänker det här är ett spel. Tävling liksom. Ja. De kommer gå all in. Okej, you got it. Oh shit, alltså det här var det bästa stället. Antonija, jag är så fuck, jag har på dig. Jävlar. Okay. Jesus Christ. Okay. Så fixar du de där sakerna där? Man fixar det först. Jag har hittat jämn stället tror jag. Jag har hittat tror jag. Det här är så jäkla kul. Alltså fan vad kul att de ändrade om sig. Åh jävlar. 11 minuter kvar. Det här är bra ju. Är det? Lycka till. Oh shit. Jo. Hallå, stäng! Jag tycker inte vi ser ut som agenter, jag tycker vi ser ut som... Eventarrangörer? Ja, typ... Ja, men publikvärd. Jag ser ut som en hiphop-arrangör som har försökt att upp sig lite. Vad ser jag ut som då? Ja, men du ser ändå lite mer stil ut. Gör det? Ja. Ja, men typ någon entrévärd eller... Ja, entrévärd! Exakt är rätt ord, entrévärd! Vad ser jag ut som då? Fast finare entrévärd, det kan vara entrévärd till slott, det kan vara entrévärd till liksom... Tivolibjörn. Nej. Åh herregud, va?
Det är så stort. Jag tänkte jag ska gömma mig här inne, längst inne under stolen. Smart. Väldigt, väldigt smart faktiskt. De drar igång 5 minuter. Det känns knas, bror. Ah, wow. Alla har hittat gömställen, tror jag, utom jag. Ska jag ta där? Det är 25 lax, alltså, bror. Bror, det är 25 lax. Oh my god. Det känns riktigt jävla ruttet, alltså. Jag hittar ingen bra ställe alls. Alltså, alls. Nej, men jag kommer inte, jag får inte in den. Det där, ja, men jag måste ju ha en större. Nej. Ja, Johnny. Vart börjar vi då? Ja, jag tror vi börjar i källaren. I källaren? Ja, för då känner att vi betar av den. För jag tror det bara finns en trapp ner dit. Ska vi arbeta oss uppåt? Ja. Det är min taktik. Men... ja, men vi kör. I källaren tror jag bara bra börja bort. Fan, jag är taggad på vem som vinner. Verkligen. Jag är fan riktigt jävla taggad. Nu är de där inne och har panik. Förstå den som inte har hittat något gömställe. Fucking Klas, bror. Ben! Kan du hjälpa mig? Säg snabbt nu, ta, för jag måste faktiskt... jag måste... ta två sådana och tryck på mig. Okej. Okay. Här. Ta med. Jag hämtar flera. Hur tänkte jag här? Jag tänkte att jag skulle få plats. Oh my god, det spikar här. Och här är det bara sådana sängar som man kastas på. Här inne är ju planen att jag ska krypa in i den här mattan jag hittade. Och den var ju inte så nice heller. Satans jävla vete vad. Nej jävlar, nu har de fått 2 minuter för länge. Det är sant. Tiden är slut. Då kör vi. Då kör vi. Kom igen nu. En sån här grej. Ja. Nu tar vi dem, nu tar vi dem. Oj! Så ja, nu tar vi dem. GoPro har dött. Den ligger där och är stendörd. Jag kan inte sätta igång den. Och den är jättevarm. Så att jag får helt enkelt rädda det här och filma med min mobilkamera. Jag hör dem hela tiden. Stäng här nu, du kommer inte ut. Oh ja, commitment. Vi kör. Ah, jag tänkte inte ens på det här. Vad är det här? Kolla, han är en resurs. Zack, är det någon här inne? Det känns som att vi har... det känns som att vi har ett lugn och... Zack, alltså, känner du något? Varför är vi så lugna? För då, det är då vi inte stressar upp oss och hittar bra. Okay. Vi letar lugnt och metodiskt. Okej. Okay. Fan, du har... Rök, maskin igång. Nej, jag visste det. Ja, jag tänkte, vad fan brinner det? Nej, det är rök. Jag ser det, de har satt på den. Och nu släcker de lamporna, kolla. Är det en discovåning alltså? Åh, herregud. Och här går en trappa upp också. Jag kommer få nackspärr alltså. Mitt ställe är väl inte jättegenomtänkt kanske. Alltså, jag är rätt spontan. Jag bara kör, vet du. Det blir ju som det blir. Jag ska låta män slösa på sin energi. Och bli kissenördig. Precis som förra gången. Och jag ska bara sitta här och chilla och vänta på min vinst. Det känns som våran spårhund inte letar alltså. Batman, hitta någon! Sök! Ja. Men vad är det där för jag hus? Jag hör ljud, jag hör ljud. Hör du ljud? Ja. Okej, okay. Sök! Oh my god. Gör vi inte för att överleva, hörni? Nej, det är ju mycket rumsmält, alltså. De säger att det är... är det någon dörr hemma? Är det någon dörr hemma? Alltså, får du röra på bilen? Jag plockar mina cash. Cash till mig, vet du. Sveriges största youtuber. Kan man stänga av den här jävla rökmaskinen? Jag vet inte vart det kommer ifrån. Vem har den?
har så här fräsch. Alltså det här var ju helt galet. Det är hur stort som helst den är. Jag hittade den maskinen! Stäng av den där jävla rökmaskinen alltså. Du har kontakten. Går det att öppna den här? Ja, jag tror inte. Nej, jag får panik. Jag kommer surrender. Ja, jag kommer surrender. Okej, det är samma. Boys. 1-0 till mig. Nej. Jo. Vem? 1-0, jag vet inte. Någon är i alla fall. Säker? Ja, jag kör in handen och jag tänkte att det är så jävla varmt. Här sitter någon och andas. Nej. Jo. Vem är det? Det är med kameran, ska vi se vem det är. Någon är i alla fall. Ja. Antonia kanske? Vem är det? Diana? Någon lit? Vem är det? 10 000 spänn och jag berättar vart den bästa grönplatsen är. Jag är tippad att du skulle vinna. Jag med. Hörni, vi behöver inte berätta det här för någon. Vi måste. Nej, nej, nej. Lyssna här. Rules is rules. Nej, Vladde ute. Fuck bro. De hittade precis Vlad. Så jag och de sa, trodde du inte att källaren var där vi skulle leta först? Så jag tänker att jag kommer springa upp till vinden. De första orden, vad känner du just nu? Du är ju riktigt besviken, det ser jag på dig. Det är klart. Men det gillar jag, du är en tävlingsmänniska. Det är klart, det var inte meningen att det skulle bli så här. Åh, du var ju även tittarnas favorit. Jag uppskattar det. Tack snälla allihopa som hejade på mig. I stort sett alla har röstat på dig. Jag har ju lagt ut idag och frågat vem kommer att vinna. Det är Vlad, Vlad, Vlad. Några Antonia, men överhängande Vlad. Jag är ledsen att jag är besviken. Tack för att ni trodde på mig. Fan, det här känns ju skit alltså. Gör det? Ja, men det gör det. Vad fan. Det gör det. Det skulle inte bli så här. Jag skulle vinna där, så skulle jag bjuda in dig till min serie. Och sen skulle vi fortsätta så här. Jag skulle inte åka ut först. Men. Åkte ut först, då är det första ordet bakom mig. Tack för att jag fick vara med. Lycka till de andra. Ni har du kommer ju ändå till finalen i alla fall. Du tog igenom 2 gånger för att ta dig hit. Det är ändå någonting. Du har ju inte varit i den här polisbilen än, för du har ju alltid gått vidare. Lycka till, grabbar. Vi har känt kompis, Levi. Jag beklagar, jag trodde på dig. Att åka ut först, det suger. Jag lider enormt med Vlad. Han var ju en favorit som både ni tittare och vi som letar trodde faktiskt skulle ta hem det här. Men ja, det är små marginaler i Kurragömma. Men nu letar vi vidare, vi har fortfarande 5 deltagare att hitta. Så sitter och skakar som en jävla dildo. Fattar ni hur tur jag hade den som hittade Vlad? Alltså vi har ju typ letat på 2 ställen hittills. Vi har öppnat 3 dörrar. Ja, men det är du, vem fan stoppar in sin hand där? Jag har aldrig... Han öppnar ju bakdörren, den stora dörren. Du bara stoppar in din hand där, bara det är någon här. Man bara, jag bara kände att det var varmt. Men hur fan kan man känna att det är varmt? Det är varmt överallt där nere. Kom, kom, kom. Kom vi måste göra så att de inte kan röra sig runt. Kolla. Åh jävlar. Jag vill ha en cola zero också. Nu har du ju förstört hela björn-imagen när du tar av den. Ja, men jag måste lite bara ta. Det här kommer att göra så att vi får så mycket energi nu. Jag måste ha frisk luft alltså. Sök, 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 hitta någon, hitta någon, pappa. Jag tänkte också. Kom, hitta någon. Kom, kom. Kom här, kom här. Alltså jag känner på, alltså jag vet att det här är imorgon. Det här är imorgon, vi ses imorgon. Nu ska vi vara positiva. Ja, ja, vi är positiva, vi ses imorgon. Nu plockar vi någon. Här inne känns det som att någon skulle kunna gått in. Nej, fitta. Och nej, oh. Nej, nu kommer du. Tror du att någon är här? Gå in och kolla. Vad fan, jag, det är alltid jag som blir inskickad. Ja, men du är minst. Går det åt båda hållen, eller?
Nej, kolla där borta, där borta då. Längst borta. Hallå? Ja. Elvis. Vad fan? Elvis för helvete! Nej! Satt bara där. Jag ligger bakom något jävla plank här inne. Igen. Du är i alla fall inte sist. Du är näst sist. Vad sa du? Är det Vlad som blev hittat först? Vlad blev hittat först, ja. Och sen är jag. Sen är du. Igen. Men alltså, varför så enkelt? Varför Elvis? Helt ärligt så tror jag dina följare älskar dig med tanke på hur du gör. Du tror inte. Men jag kör för... Hur kunde ni hitta mig? Ja, hur kunde vi hitta dig? De sa någonting. Två deltagare ute, tror jag. Som åkt ut. Fan, jag vill gärna veta. Jag tar plats i modellen. Alltså klockan är 21:19. De har fortfarande inte hittat oss. Alltså vi kommer vara kvar här hela natten. Jag hoppades för din skull att du skulle komma på en högre placering. Men nu står vi här igen. Ja. Dina placeringar ser ut så här. Sist. Näst sist. Mm. Vad gick tankarna när vi hittade dig? Tänkte du bara fuck? Jag tänkte fuck, nu har jag, alltså nej, nu har jag svikit mina följare riktigt grovt alltså. Nej, men du har underhållit tittarna och du ska inte vara besviken. Nej. Du har gjort något extra för den här kurragömma-serien och jag tycker inte du ska ta så hårt på placeringen. Nej. Du har gett alla ett jävligt gott skratt, du är alltid på bra humör och du är en jävligt härlig människa, Elvis. Samma. Det är du verkligen och det har varit superkul att träffa dig. Mm. Men nu måste vi gå ut i polisbilen oavsett. Ja. Jag är ledsen. Ja. Men du är grym. Tack. Du med. Ja, Elvis. Nu får du sällskap. Som jag sa, jag hade hoppats att han inte skulle bli hittad i början. Ja, du är smutsig. Ja, så fan. Han låg uppe på vinden. Ja, jag vet det. Jag vet exakt vart alla är. Jävlar, vad smakade det? Ja, Björn Jämmel var viskade upp. Han gav mig den äckligaste vaniljglassen som fanns. Jag öppnade upp frysen. Jo, det ligger Ben & Jerry's och Piggelin och massa annat kul. Så du har bytt ut hans glass? Klart som fan jag har. Jag gav mig sån här, du vet sån här vaniljglass som ligger alldeles för länge. Så det blir frost på den. Den här var ju bra som fan. Den här var riktigt bra. Du hörs ju senare, grabbar. Ja. Bra kämpat i alla fall. Tack. Det blev tyvärr ingen högre placering för Elvis den här gången heller. Men han har bjudit på så mycket underhållning för den här kurragömma-serien. Nu är alltså 4 personer kvar. Det är Ben, Diana, Sammy och Antonia som kommer göra upp en seger i kurragömma. Och vi letar vidare. Det här, man tappar hjärnceller. Alltså jag lovar, jag sitter på vinden i fucking bland dammiga stolar. Håller på att krampa över varannan minut. Alltså det är helt jävla... Vad gör man? De är inte ens på övervåningen längre, alltså. Jag hör dem inte alls. Ja, vad säger ni? Upp, ner, höger, vänster? Jag vet inte, alltså vinden säger jag. Okej, vi kör ett varv på vinden. Ja, jag tror att Ben har sprungit ner. Tror jag. Jag tror att han har lagt och sen har han sett oss. Men vi kommer behöva leta efter en evigheter. Vi går bara vinden. Kolla, vi har tagit en längst ner, vi har tagit en i mitten. Det måste finnas en längst upp. Ja, vi kollar. Och vi fortsätter spärra av grejer och ställa för. Så att de inte kan röra sig, för det är min mardröm om de börjar springa runt alltså. De tror att jag springer runt, det är min plan. Ja. Jag tänker så här, nu har de redan levt här så nu kan jag glömma inte att leta en gång till. Jocke, det är skitstort alltså. Jävlar, vad fan. Kolla in alla rum. Alltså det är oändligt det här. Här uppe är ju en person. Ja. Jag tror också, tror ni det? Ja, jag tror också det. En person minst här uppe. Där kommer han. Gå in, Johnny, gå in. Ja, men lys upp med din kamera och kolla. Hej, jag hittar någon. Vem hittar någon? Ser du bra på kolla ordentligt? Jag ser till dig. Vem? Jag sa ju kolla ordentligt, ser du? Din flickvän är kvar i alla fall. Ja, är det hon bara? Nej. Nej, Vlad är hittat först. Oj, det är så. Elvis sen, och sen du. Okay. Så det är alltså Sammy, Diana och Antonia. Fan vad du har fuckat med våra hjärnor alltså. Vi började blockera dörrar och skit. Kan man hjälpa mig att komma ut? Ja, nej.
Jag tänkte att jag lägger massa grejer så att ni tror att jag går runt, så gömmer jag mig bara. Vi trodde du gick runt. Ja. Nej, jag började blockera dörrar. Nej, men jag sa det. Jag bara hade en annan taktik nu. Jag sa det. Ja. Okej. Okay. Du känns inte för sur ändå. Elvis och Vlad när vi hittade dem, de kändes nästan arga. Ja. Du bara skrattar. Ja, men... Ja. Lite sur. Nej, alltså jag är inte sur. Det är mer bara att jag vet, jag satt ju på ett väldigt dåligt ställe. Jag hade inte ens gjort, alltså jag hade inte ens gjort någonting för att dölja mig själv eller någonting. Jag satt ju bara där. Hade du på känna? Alltså, jag visste ju, kom ni dit så skulle ni hitta mig. Det var ju så jag kände. Vem tror du vinner då? Alltså jag tror Diana. Hon har nog det bästa stället här. Ajajajajajajajaj. Bratanovic, welcome to the loser mobile. Get the fuck in. Då har även Ben hittat, vilket betyder att det är bara 3 personer kvar. Det är alltså topp 3 som är kvar här. Att komma 3 i kurragömma, det är inte dåligt. Så när man än blir hittad nu så är det en bra placering. Ja, alltså jag börjar till och med bli nervös själv. Vem ska vinna kurragömma? Det är alltså Antonia, det är Sammy och det är Diana kvar. Det är så dåligt. Help me please. Det är så varmt. Jag vet inte vart Vlad gömde sig, om han gömde sig bakom den. Eller om han har tryckt in sig här. Jag kan inte andas, jag är jätteblöd. Lyssna. Alltså Ben springer ju runt hela tiden. Så det måste ju finnas någon här uppe. Jag tror det. Alltså Ben kom ju senare. Det kan ligga någon där från hela början. Det är sant. Förstår du vad jag menar? Ben är ju bara överallt. Okej, jag hör dem nu. Jag har haft helt fel. Det är jag, Sammy och Diana kvar. Alltså, min fot har somnat. Min nacke gör ont. Jag kommer... Jag har en idé nu. Vi går igenom vinden jättenoga. Är det ingen här så blockerar vi dörren upp till vinden. Då kan vi stryka vinden sen och det är ju ganska skönt. Alltså jag har sagt det förut och jag säger det igen. De är sämst på att leta. De har inte ens öppnat den här garderoben. På riktigt. Jocke! Ja? Jag tar med mig en massa spikar. Ja, gör det. Men kom nu så drar vi neråt. Var gör ni då? Jag vet inte, det är bara stolarna antar jag. Här, kolla. Är ni redo? Kan vi lämna binden nu? Tack till alla er som liksom har röstat på Daniels story och tror att det är jag som vinner. Och tycker det är så jävla kul. För det är exakt det som kommer hända. Jag ska inte stänga. Ska vi ner till källaren igen? 3 kvar. Ja, en sista sväng i källaren. Vi måste sitta 2 till. Vad sa du? 2 till. 2 till så har någon vunnit, ja. Vi kör källan. Det är alltså Sammy, Antonia och Diana kvar. Ja. Vi kör källan. Jag har en person. Nej. Jo, jag är fan kung på att leta nu alltså. Jo. Sammy. Alltså... Ja, men vi hade ju på känna att det var en i källan. Jag tror mer folk, vi har massor bortåt. Ja, vi kollar, fortsätter kolla här nere. Ja. Jävlar vad du ser ut. Pannlampor och grejer. Ja. Efter containern för jävla utan belysning så var bara fan tvungen att fixa någon form av lampa. Jävla skärning. Alltså du, man blir stelare och stelare för varje gång. Vilken plats tror du att du har kommit på då? Hur många deltagare är det? 6. 6. Ja. 4:e kanske. Nej, du är på 3:e plats. Oh, wow. Det är fan bra ändå, värt en applåd. Nice. Det är pallplacering. Ja, det är det. Ja. Kommer det vara pall? Nej, tyvärr inte. Tyvärr inte. Det blev ingen vinst. Tyvärr. Men du är fan alltid lika glad ändå. Vad ska man göra? Alltså jag tävlar ju inte för att vinna. Jag tävlar ju liksom för att det är kul. För att man bara tar det lugnt, go with the flow och ser vart man hamnar. Men det är ju totalt 20 deltagare som har varit med i kurragömma. Ja. Du har ju ändå en 3:e plats. Det är jävligt bra. Det är fan bra alltså. Bra jävla jobbat. Tack så mycket. Och jävligt kul att ha med dig. Tack, det var ju otroligt kul att vara med alltså. Men du kommer inte undan polisbilen. Jag är ledsen. Här har vi polisbilen. Det börjar nästan bli mörkt ute. Ja. Idag var ni vassa. Ja, verkligen. Känns som att jag gått runt i det där huset. Ja, det har låtit som det också. Faktiskt.
Okej. Ja, här har vi en kille till. Då är alla killar ute i bilden, vilket betyder att en tjej kommer att vinna Sveriges största kurragömma. Det står mellan Antonio och Diana. Nästa person som blir hittad betyder att den andra personen har tagit hem hela skiten. Please give me my money so I can go home to my dog. Här finns det ju någon garanterat. Eller nej, ska inte säga garanterat, men det känns som att det här verkligen... Det här är det där? Då är det ingen i källaren alltså. Jag tror att både Diana och Antonia är på första plan. Jag tror det. Tror du? Ja, jag har en känsla. Hur har Diana och Antonia funkat innan? De har gått in i grejer, de har gått in i kläder, de har gått in i sådana här grejer. Mellan sängar. Och det kommer vara samma taktik. De kör exakt samma taktik som de alltid har gjort. Mm. De bygger in sig i grejer. De är antingen in i en klädkammare. Har vi kollat här inne? Nej, vi sitter så att det var ett skåp. De är antingen i en klädkammare eller klädskåp eller någonting sånt. Någon är här inne. Mitt lukt sinne. Det är sant. Ja. Öppna. Får jag lukta en gång innan? Ja. Det är någon sprut. Någon som för. Ja, det kan vara växterna som luktar också. Ja. Öppna, kolla. Nej, det är en garderob med parfymer och grejer. Så det var inte så jävla konstigt att det luktade. Lukta, men annars känner ni. Men där uppe då? I det hålet. Johnny, du, där då? Johnny, du längst. Fan, jag trodde jag hade den. Någon har velat den här på bordet. Ja, det gjorde du. För att kolla här uppe. Fan, jag trodde att det var 100% att jag hade den. Akta bakom dig, akta bakom dig. Det är någon där! Yes! Yes! Jag såg det! Det är så att de bygger in sig! Ja! Jävla sjukt! Vad besviken jag blir! Tvåa. Oh. Hörde du mitt snack exakt innan? Ja. Jag bara, de är inne någonstans. Åh, oh, det var så nära! Ja, det är sjukt nära, men jävligt bra ställe. Och sen att du luktar tjejparfum i runden då. Betyder det att Diana har vunnit? Vart är hon? Vet jag det? Vet inte, jag har ingen aning. Diana! Alltså, kanske det hjälper en hel. Då ska pokalen delas ut. Vi har en vinnare. Här har vi en. Känns det bra? Ja, fett kul. Håll på så här. Diana? Vi har hört att de är här inne. Alltså. Diana? Vad var du? Vad fan var det? Alltså, vet du när jag var dig? Jag var ju där och gick. Ja, jag gick också där. Jag kom nyss hit. Det sa jag att du springer runt! Du springer runt, eller hur? Nej, jag sitter på tre ställen. Ja, men du går runt. Du vet, ja, jag säger det. Grattis. En stor applåd! Jag måste säga att jag är imponerad över din taktik. Att byta till ett ställe där någon annan precis åkte ut. Det var smart faktiskt, jag tänkte på det. Och göra flera gånger dessutom. Ja, ni var så nära mig när ni hittade Vlad första gången. Vad var det? Typ 2 meter. Jobba. Sen hittade ni han, då sprang ni upp och då tog jag hans jobb. Hur känns det då? Du har fan alltså slagit ut 19 personer. Det känns bra. Och verkligen. Gud, och revansch också. Ja, verkligen. Efter att du fick semifinalen helt förstörd. Ja, det är sant. Så, jag vet inte vad jag ska säga. Så du ska få den här och sen kan du gå in och träffa de andra som vi har hittat. Grattis som fan. Tack så jättemycket. Och sen såklart 25 000 kronor rikare också. Alltid bra. Alltid bra. Ja, jävlar, du har alltså tagit hem Sveriges största kurragömma. 20 deltagare har blivit en deltagare. Och du är glad? Ja. Oj. Ja, det är klart jag är glad. Ja, ja. Jag är i alla fall väldigt glad. Såklart han är glad, så har du lite pussen. Tack så mycket alla ni som kollat. Det har varit suverän säsong och superroligt. Tack så mycket alla och ha det bäst och grattis till Diana!